Vad ska du göra? Vad ska du säger det då? Bro. Det kommer till en. Nej, det är inte. Hej då. Vilka tolla? Vilka ska ni möta sen? Gröna eller blå? Ja, jag är redan på väg till Lenin. Vad sa du? Mycket välkomna. Jag tycker det är lätt. Åh, vad fan! Jag har satt sig. Aj, vad fan. Det är mycket bättre. Bra, vad fan. Jag kan inte ta det.
Alex fryser. Vi vinner alla matcher. Jag vinner alla. Seriöst? Jag vinner alla matcher. Alltså det roliga är att jag tar det här. Ja, men om vi vinner alla. Jag glömde läxa på ärendet.
Nu lovar jag, nu går jag blå. Titta på den där, titta på den där. Titta på den, nu. Come on, come on.
Kör snälla fot. Oi, oi, oi! Terävämmin juu!
Vale, vale. Eso, listo, me lo sé.
Jag tar! Thank you.
peli on 1-1. Tasa. Tiukkaa vääntöä. Joo. Aloitte heti maalilla sitten. Niin. Tiukkaa vääntöä. Kyllä. Tähän saa muuten antaa hyvät kommentit, jos haluan. Keskemmälle. Sokkona, sokkona, pitää kolme. Harava.
Kyllä mä sitä voitit! Oma trokkeista eteenpäin hei! Yeah.